Nu blir hon fin, va? Ja, ja. Ja. Sitt. Ja, vad duktig. Sitt. Sitt. Vad duktig du var. Vad duktig du är. Ja, så ja. Nej. Ja. Det blir fint. Ja, men det är Otto, va? Jaha, okej då. Ja, men det måste jag ge. Ja, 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 vad härligt. Så ja, vad fin du är. Nej, inte äta gräs. Inte äta gräs, nej. Ser du något? Ja. Det är något spännande där. Ja, tittar du där?